Välkommen till Studio Katarina. Idag ska vi prata om vad är det att vara en kvinna i pandemin. Och vi har bjudit in två gäster. Sonja Schwarzenberger som är programansvarig på Stockholms stadsbibliotek och hon är journalist. Och Johanna Wester som är etnolog och författare och har skrivit en bok som heter Catfight. Och vi ska prata om detta, om catfights, om skam och om hur det är att vara kvinna. Konsten här i Benhuset är gjord av Mia André. Och vi ska få höra sång och musik av Skator. Det här är sista Studio Katarina för den här säsongen och ni är hjärtligt välkomna. Välkomna hit till Benhuset där vi sitter. Kan ni presentera er själva lite grann, tror ni? Vem är du, Johanna? Ja, jag heter Johanna Wester. Jag är uppvuxen i den här församlingen faktiskt, Katarina församling. Så det är väldigt kul att vara här. Även om jag kanske inte ränder så mycket i kyrkan så är det de här som är mina trakter. Och jag har gett ut några böcker, bland annat en bok som heter Catfight. Och jag utbildar i mänskliga rättigheter kan man säga, eller föreläser om kvinnors rättigheter, bland annat för Svenska FN-förbundet. Oh. Och vem är du, Sonja? Jag heter Sonja Schwarzenberger. Och... Vilket snyggt efternamn. Oh, ja, tack. Verkligen, ja, väldigt bara säga det. Det tyckte man inte på 80-talet. Nej, men det tycker vi nu. Jag jobbar med att utveckla programverksamheten inom Stockholms stadsbibliotek, de 40 biblioteken i stan. Så jag jobbar väl med böcker på det viset och skriver lite själv också. Jag har jobbat med radio i många år innan dess. Vi har bjudit in er hit för att prata om några saker som vi har gemensamt. Vi är kvinnor i en pandemi. Och vi är svartklädda, men det behöver vi inte prata om. Men jag tänker att det här pandemiåret, eller ett och ett halvt året är ju snart, har ju liksom förändrat ganska mycket i vårt vardagsliv ändå. Många jobbar mer hemifrån. Dock är det ju fortfarande mest kvinnor som jobbar i hemtjänst och sjukvård och barnomsorg och sådär. De har ju inte kunnat jobba hemifrån. Men många har varit hemma mer än de brukar. Många män har varit hemma mer än de brukar. Kanske umgåtts med sina barn på ett annat sätt än de brukar. Det har varit mycket mer våld i hemmet under den här tiden. Och män, åtminstone initialt, så var det ju så att män löpte större risk att bli väldigt, väldigt sjuka än vad kvinnor gjorde eller gör. Så det finns liksom lite olika nya perspektiv, tycker jag, som har varit under den här pandemitiden. Och ni är ju båda feminister och tänker på såna här frågor. Och jag skulle vilja fråga er, vad ser ni? Vad har ni sett under den här pandemitiden när det gäller kvinnors villkor? Det första jag tänker på som du själv kommer in på, det är väl liksom det man ser tydligt i våldet i hemmet som har eskalerat. Alltså, och det är ju ingen hemlighet att det är den farligaste platsen att befinna sig på som en kvinna. Det är det vanligaste stället man blir utsatt för våld. Så det är ju en realitet för många kvinnor att man behöver ta hand om det. Men så har jag också tänkt på kvinnors arbetsplatser. Alltså vi är ju alla oerhört beroende av de yrkesgrupperna du nämnde. Att hela den här stora apparaten ska fungera nu, inte minst vård och omsorgen. Och med de kostnaderna, jag tror inte vi kommer att se... Men det är intressant sen när man talar om lönerörelser och så. Det är ju liksom också en trygghetsfaktor för kvinnor. Inte bara ur ett självständighetsperspektiv, att få en säkra arbeten och höga löner. Faktiskt så kan man se kopplingar mellan våld, kvinnors hälsa och trygga och välavlönade arbeten. Och jag ser inte jättepositivt på att kvinnors löner kommer att gå direkt. Men jag tycker att det aktualiseras av den här pandemin. Men det sista då, om vi ska avsluta min spaning i någon sorts ljus. Så tycker jag, och det här är anekdotisk bevisföring, rent, men jag tycker att jag ser det här tydligt. Min 70-åriga mamma som inte har superlätt för teknik, hon har ändå
upprätthållit sina sociala nätverk på Zoom. Alltså, det var inte länge sedan jag förklarade internet för henne, så att jag är djupt chockad över och imponerad över hur väl. Och det tycker jag att jag ser, alltså kvinnors sociala kontaktskapanden verkar frodas just nu. Och det tycker jag är väldigt hoppfullt. Något som kvinnor alltid har gjort, organiserar sig själva och skapar egna nätverk. Det ser rätt bra ut. Spännande. Ja, det känner jag igen från min egen mamma och mig själv för all del. Hur tänker du att det har varit? Vad har förändrats för kvinnor i Sverige främst under den här tiden? Nej, men jag kan knyta an till du säger, Sonja, att media har ju uppmärksammat ganska mycket det här med hur män har farit särskilt illa på olika sätt. Och det behöver man ju inte misskreditera eller underminera på något sätt. Men medan män i exempelvis industrin har farit illa i vad gäller arbetsvillkor eller behövt förlora jobbet och så, så kan man också se att kvinnodominerade sektorer som hotell, restaurang och handel och så, de har också tagit väldigt mycket stryk av corona. Sen så ser vi ju såklart att kvinnor är hemma med obetalt hemarbete mycket mer. Och visst, män kanske är i praktiken hemma något mer nu, i alla fall för att jobba där. Men enligt FN så har kvinnor trots allt procentuellt åkt på inte bara mer hushållsarbete obetalt, men också mer än någonsin i världen, men också i Sverige. Så ibland kan ju saker hända parallellt. Det är flera processer igång här, tror jag. De flesta ganska negativa, men det är ju väldigt spännande det du berättar, Sonja, om att man kan se mönster, vilket jag känner igen, att okej, då hittar vi nya sätt, liksom. Men jag tror att det finns ett mönster att medierna kan ibland vänja sig vid en historia om att en viss grupp är särskilt drabbad, och så glömmer man sätt som en annan grupp är drabbad därför att den alltid varit det. Och det sägs ju att brist på förändring är inga nyheter. Men ibland kanske det borde vara det, att det är en nyhet att det inte förändras. Vad ser du för processer, parallella spår som du sa, som kan få fart om vi vill det? Jag tänker på två saker som båda på något sätt rör resurser. Det ena är att omsorgssystemen idag i Sverige kommer, som jag förstår, inte kvinnor till gagn riktigt lika väl som exempelvis män. Och då tänker jag på socialförsäkring och så vidare, att det är vanligare att kvinnor har osäkra anställningar eller missgynnas oavsett om arbetsgivaren menar eller inte. Nu är jag ju på smällen här, sitter och är gravid. Och då, för första gången har jag själv börjat fundera på liksom fackliga rättigheter i relation till att vänta barn. Det är sånt som man kanske lätt inte tänker på förrän man faktiskt är där själv. Och så dels det här med liksom omsorgssystemen, eller hela omsorgssystemet i Sverige, välfärden och så vidare, att man faktiskt ser till att det inte som nu delvis faller mer ut till en viss grupps fördel, det vill säga män. Men en annan sak som jag skulle önska, en direkt önskan från Försäkringskassan, det är att man tydligare pratar om hur många timmar män respektive kvinnor är hemma med barn. För att nu verkar det vara någorlunda allmänt känt att män tar ut en tredjedel av föräldrapenningen. Men det är en ganska ointressant siffra. Det intressanta är ju hur mycket är de med barnen. Och det är en helt annan sak. Och jag har hittat en nyhet, en liten lokaltidningsnyhet ungefär, som bekräftar att det är en femtedel av tiden. Och jag var tvungen att jag har hört med Försäkringskassan två gånger nu i samband med mitt bokarbete. Kan det här stämma? Hur kan något vara så underrapporterat? Det är inte en tredjedel, det är en femtedel. Varför inte det allmänt känt? Ja, det stämmer, säger de liksom. Så män är alltså hemma med pengar mer. Men ja, sådana saker kan man ju önska skulle diskuteras. För det är ju allas intresse förstås att män och barn ska träffa varandra mer när de är familj. Så sånt, en kombination liksom. Vad skriver medierna om? Vad gör försäkrings- och hela stödsystemet? Och sånt hänger ihop med normer och attityder. Det vill säga att ingen ska bli glatt förvånad över pappan, som exempelvis min älskade som ska vara hemma lika mycket som jag. Att det ska inte vara, åh vilken grej liksom. Utan ja, det är väl inte så konstigt. Det var någon som sa det till mig när jag satt på en buss med barnvagn. Det var länge sedan nu. Men att vad än en kvinna som är mamma gör idag, så är hon en
sämre, det vill säga mindre närvarande mamma än sin egen mor. Och vad än en man gör idag så är han en bättre pappa än vad hans pappa var. Och att det är en ganska otacksam situation. Mm. Jag hade faktiskt en pappa som gjorde något så ovanligt som att dela liksom föräldraledigheten, eller man kan säga, ta hand om mig. De gick ner på halvtid båda två i 5 år. Alltså jag är något så vansinnigt så att de tog inte ens in en lekis för mig då. De hade sina skäl till det, de förlorade barn innan mig. Han blev prickad på sitt jobb, han blev bestraffad ganska länge lönemässigt. Så då ska man ju komma ihåg att det här är inte så lång tid sedan. Ja, okej, jag är 40 år. Så ett tag sedan. Ja. Men jag menar, vi har haft det inbyggt i våra system också att bestraffa män som är hemma med barn. Så att det här drar sig långsamt. Men jag vill verkligen också fylla på det du säger. Att finns det något, och det här har jag pratat med så många politiker med. Från både vänster till höger så brukar jag alltid ställa frågan, liksom, vilken reform skulle förändra mest? Liksom potential. Om vi äntligen ska få lönelägena att närma sig varandra, alltså könsglappet brukar jag säga där, kvinnors och mäns löner och livsinkomster, pensioner, alla de här sakerna som betyder något. Då finns det liksom det viktigaste vi skulle kunna göra, och ingen av dem kommer att säga det här i en intervju, men det är ju att få oss att dela på föräldraförsäkringen helt. Alltså om föräldrar. Från vänster till höger, de tänker samma sak. Det kan jag säga. Men därför att det skulle göra att till exempel de arbetsgivare som sätter i system att kvinnor jobbar deltid för att ta hand om sina barn extra, att den arbetsmarknaden skulle jämnas ut till fler heltidstjänster. Mm. Så sånt här påverkar väldigt mycket. Vi har i systemet stora delar av vård- och omsorgssektorn att man har 70% till exempel. Och jag förstår det idag, att det är många kvinnor som säger jag orkar inte jobba mer än så här. Mm. Men det är också för att implicera att du tar den större bördan hemma. Ja. Och sen hur lång en arbetsdag ska vara, hur tung den här arbetsbördan, det kanske vi också ska diskutera. Det händer ju faktiskt i många manligt kodade arbeten att de som är väldigt tungt belastade, det är inte alla som har en 8 timmars arbetsdag som heltid. Eller där man liksom kan förhandla. Nej, det händer sällan i kvinnodominerade yrken att man anpassar heltid och belastning efter vad som är rimligt. Det finns ett skäl till våra svarta kläder här idag, märker jag. För många år sedan så hörde jag att USAs utrikesminister Madeleine Albright sa att det finns en särskild plats i helvetet för kvinnor som inte hjälper andra kvinnor. Och jag kommer ihåg att jag ryckte till när jag hörde det där och liksom kände att det där slog an någonting i mig. Men du, Johanna, du menar att det finns många myter och fördomar kring det här. Du menar det så starkt så du till och med har skrivit en bok om det som heter Catfight. Ja. Och jag är så otroligt nyfiken på vad du har kommit fram till. Vill du berätta lite om det? Ja, absolut. Och då passar jag på att visa den här. Den kom alltså pinfärsk från tryckeriet igår och jag har... Ja, gått runt och hållit i den. Ja, tack så mycket. Det blir liksom två grejer på två B bebisar som man ändå har jobbat på ett tag. Ja, just det. Ja, på samma vår. Ja, var ska man börja? Jag kan väl börja med att säga att jag håller inte med Madeleine Albright. Jag tycker inte att det finns en särskild plats i helvetet för kvinnor som inte hjälper andra. Det finns en plats i helvetet för de som låter sig gynnas av mäns maktövertag. I första hand då andra män. Och det finns kanske en plats i himlen i första hand för kvinnor som möter varandra med högt i tak, vidsynthet, tolerans, intresse, respekt. Och jag är inte en av dem som har gjort det. Jag har haft problem med andra kvinnor och betett mig väldigt illa i det lilla på olika sätt i ganska många år. Framförallt för att jag har misstrott det kvinnliga könet på något sätt. Och det är ju inte jättekonstigt egentligen. Man lever ju i ett patriarkat och det är inte helt omöjligt då att man internaliserar det kvinnoförakt som ändå finns i alla sektorer, i alla segment av samhället och inte minst i vardagens pixlar, liksom, upplever jag. Men det kan man ju inte använda som alibi för vilket dåligt beteende som helst. Så jag har väl försökt ta mig i kragen helt enkelt. Och den här boken är väl ett sätt att
skärskåda mig själv. Hur gick det här till? Hur kunde jag som hade så bra tjejkompisar som barn, en underbar, liksom, intelligent, feministisk mamma, en syster jag stod nära. Hur kunde jag till och med då börja tro att kvinnor skulle vara mindre intressanta eller duktiga på att organisera sig eller samarbeta eller roliga att festa med, you name it, liksom. Vilket såklart finns, det finns en relation mellan det och ett självförakt, får man väl tyvärr anta. En växelverkan där. Så jag skrev den här boken för att forska i hur kan det bli så och titta på olika sektorer. Historien, språket, populärkulturen, nyhetsförmedling, politiken. Och med risk för att låta lite sådär konspiratorisk, liksom, det finns alltså nästan överallt. Men i marginalen, i ögonvrån. Och det är bara på skoj att skämta om att kvinnor inte gillar varandra. Och pedagogerna menar ju bara väl när de säger flickor kan inte leka tre. Det är det som är så farligt, alltså nidbilden om kvinnor i grupp och catfighten. Att den slår undan benen för idén om kvinnor som både kapabla och ganska motiverade. Det finns goda skäl för att gå samman för att tillsammans göra maktanspråk. Ensam är inte stark, utan vi är starka tillsammans. Och det är det äldsta tricket i boken, att utifrån ett maktövertag söndra och härska och dela upp oppositionen mot varandra och få människor som hade kunnat göra maktanspråk tillsammans att istället misstro varandra eller rent av hugga varandra i ryggen eller i andra hand framställas som att de är antagbara att hugga varandra i ryggen. Det är ju det näst bästa knepet då. Har du några exempel på det sådär i media eller i samtiden eller i den här coronatiden eller vad som helst? Kan du exemplifiera? Ja, jag vill mena att det börjar väldigt tidigt. Man kan se redan på hur vuxna pratar med spädbarn. Men låt oss gå lite längre fram i tiden och tänka på förskolan då exempelvis. Att det finns ändå en ganska starkt sittande bild av att flickor ska leka två och två. Gärna liksom lugnt och städat i dockvrån. Medan pojkarna får lära sig att utveckla sin tävlingsinstinkt och laganda i grupp. Och det får vara lite vilt för att barn mår ju bra av det otämjda och stökiga. Jag önskar att det kunde komma flickor till gang mer, även för deras gemenskapers skull. Det är inte så kul när det är så tillrättalagt hela tiden. Samtidigt som man säkert också sen beskyller samma flickor så fort samtalsnivån. Här sitter ni och kacklar den här berömda hönsgården. Ja. Kacklandet som till och med flickor. Ja. Nästa bra exempel, det finns i språket på massa olika sätt. Eller sitter ni här ensamma? När en grupp kvinnor sitter och har meningsfulla samtal ihop. Och förstås i som dokusåporna, reality-tv och så. Men titta även på liksom vilken veckotidningslöpsedel som helst. Det är nästan alltid någon superkändis som hatar en annan superkändis. Båda kvinnor naturligtvis. Angelina Jolie och Jennifer Aniston, de har ju slagit som Brad Pitt i över 15 år. Klöser varandra blodiga tydligen. Alltså, som jag förstår har de aldrig ens mött varandra. Och ingen av dem verkar vilja vara ihop med honom. Kan man inte bara vända blad där? Och så här fortsätter det på massa olika fronter. Men även i det lilla, när man har studerat nyhetsförmedling och så ser man att är en grupp kvinnor i en skandal, en politisk skandal, då har den nyheten mycket längre liksom bärkraft och livslängd än om det är män i en skandal. Och man kan se på bildtexter, val av foton. I det lilla som marginaliserar och förlöjligar vi kvinnors gemenskaper. Och det kan ju få en, förlåt mig, jag ska bara säga snabbt, att det kan få en effekt av en självuppfyllande profetia också. Att jag tänker, inte ska jag sitta här och prata med er, ni är ju kvinnfolk för tusan. Istället för att skjuta massor av och göra det. Jag känner igen den här känslan som du inledde med att beskriva, att du själv liksom har varit i detta och fått syn på det. Känner du igen det? Jag tror att det är hälsosamt att komma ihåg sin inre sexist som vi alla har. Det är klart att jag har jobbat länge. Jag minns också ett tidigt motstånd mot de här tankarna. Jag växte inte upp i ett superprogressivt hem. Det kanske lät så att min pappa var hemma med. Det var mer en väldigt, liksom nästan en gammal skola av maskulin tradition av att ta ansvar. Mer så, och jag växte upp i en ganska liten by utanför Västerås. Och i skolan så kom jag ihåg de här tankegångarna om
pojkarna som skulle vara si och flickor som hade allt det där. Vad är man? Skvallrig och tjatig och naiv och allt möjligt. Och liksom en tidig känsla av orättfärdighet och orättvisa kring det där. Det var ganska skönt när jag blev äldre och kunde börja läsa om sånt. Att kvinnor pratar till och med snabbare. För folk tröttnar, inklusive andra kvinnor, på när en kvinna pratar lika lång tid som män så uppfattar vi henne som pratar. Jag är ju definitivt den som pratar. Alltså jag är så stor, jag är 1,83 lång, jag pratar mycket. Liksom. Jag är bred alltså på alla sätt, liksom en stor varelse på många sätt. Och det är klart att jag har tänkt mycket kring det och liksom hur ofeminint det är. Och så blev det ganska, det var intressant då när jag började, jag tror att det var under radioutbildningen som jag liksom började klocka kvinnor. Och då visar det sig att kvinnor pratar snabbare. För att vi vill inte ta så mycket tid. Vi har bråttom då. När vi precis. Väl får en syl i vädret så vill vi hinna säga det vi har på hjärtat. Ja, men, och det här har man liksom undersökt vetenskapligt. Så att för mig då, alltså en av de sakerna vi övade på var ju att liksom prata långsamt. Som du gör, så vackert. Till exempel att våga det, att sänka rösten. Till exempel. Jag hade också lärt mig att prata liksom ljusare och snabbare och... Och alla de här sakerna. Det är klart att vi är färgade av till exempel, jag menar bara sanningar. Vem tror vi mest på? Henne eller honom när det är en sanning som står emot? Vem verkar vara mest seriös eller klokast? Vem förtjänar sin höga lön? Vem är mest kompetent i ett rum? Sen så har förstås män också många fördomar emot sig. Men det är nog klokt att vara medveten om, tror jag. Du har skrivit om ett väldigt spännande ämne, skam. Mm. Och då när jag satt och funderade på vad är kvinnlig skam så insåg jag att jag är ju full av den själv. Jag skäms för min vikt, jag skäms för min hushållslathet. Att under hela min dotters uppväxt så har det kanske 3 gånger stått en skål bredvid riset och korven med små grönsaker i. Liksom. Vi äter inte nyttiga grejer. Jag har liksom inte varit någon förebild på det området. Jag skäms för att jag har dålig karaktär. Jag skäms för att jag slarvar lite med mina vänner. Och jag skäms jättemycket för att jag inte besökte min farmor på hemmet innan hon dog. Jag skäms väldigt mycket, men jag pratar väldigt lite om det. Och nu är jag lite orolig för hur det ska bli efter pandemin då när vältränade, juicestinna kvinnor studsar ut ur sina hem med färdiga bokmanus under armen och nyinredda hem. Medan jag mest bara har inte gjort allt det där. Det finns så närvarande i mig den här skammen över... Ja, olika saker. Och så har du tänkt mycket kring det här. Kan du berätta lite vad du har kommit fram till? Ja, till att börja med, tack för att du bjöd på det här. Jag kände så mycket värme. Berätta samma sak. Ja, vi är kanske så känner samma jag när du pratar om att vara över 1,80, vilket jag ju också är. Ja. Och att känna sig stor och allt det här. Det kan vi prata om sen. Nej, men jag har tänkt mycket på det. Det kanske också är en kristen fråga. Nej, det tror jag inte. Ja, det kanske det. Jag har inte varit säker på själv, men jag är oerhört upptagen av det här. Jag skäms också så mycket för saker. Jag tror faktiskt att det både kan vara ett kristet perspektiv eller ett annat perspektiv och ett feministiskt. Det finns ju massa saker som du nämnde, kropp, absolut. Lathet är ju verkligen en annan. Jag skriver om en huvudperson. Första scenen är att vi träffar henne. Hon ligger i sängen, hon har inte rest i. Och så finns det massa sexleksaker och kaksmulor. Hon är liksom frossat i onani och kakor. Vem vill inte läsa det här nu? Vi får se om den blir utgivande. Jag är redo att köpa den. Kanske. Nej, men det är en lat, tjock, medelålders kvinna som inget hellre vill än att ligga lite. Ingen vill ligga med liv, som hon heter. Ja. Och jag tänkte att det finns många saker som jag tycker ändå att vi har pratat om. Kroppslig skam har vi ändå diskuterat. Lättja lite mindre. Det är en ganska stor synd för kvinnor som måste vara duktiga och driftiga. Det här började på något vis i takt med den kvinnliga hjältinnans inträde i filmens värld för 15-20 år sedan. När vi äntligen började få se starka kvinnor i film. Vi var så glada över att få se dem överhuvudtaget ta plats. Men det började störa mig att jag tänkte, vad är det här för jävla supernovor? De är alltid så oerhört goda, men säg Hermione i Harry Potter-böckerna, kanske supersmart.
och god, klok. Hon liksom får väldigt sällan utbrott som inte är okej. Och så har hon liksom kompisen Ron som är ett as. Jag älskar hon, men ändå. Det är bara ett exempel på att jag saknade liksom Woody Allen-kvinnorna. De neurotiska, ja, neurotiska är de ibland, men de är alltid skurkar. De man kan älska ändå i sina brister. Och så tänkte jag att en av de liksom värsta sakerna, den stora skammen som kvinna, det är ju den att bli ratad. Nästan värre än att vara ett offer för liksom sexuella trakasserier. Det är hon som vill ligga, men som ingen annan vill åt. Hon blir nästan en icke-kvinna. Det är någon som man liksom inte ens vill. Det är något så osynligt, så märkligt, så obehagligt och lite äckligt. Att man inte ens vill beröra det. Och det tyckte jag förstås var jättekul. Och spännande att tänka kring. För att jag tänker att varenda liten flicka som har växt upp, hur vacker eller ful, det finns ju ingen objektiv mätare, men man känner sig, eller andra tycker att den här personen är, så har vi ju alla gått den där balansgången. Jag tror även att liksom, oavsett om man är intresserad av mäns liksom, bekräftelser inte, så är det en sån viktig värdemätare på ditt värde som kvinna. Det är ju liksom hur attraktiv du är. Men skäms män och kvinnor för olika saker? Det kan ju ta sig olika uttryck. Män som inte får ligga, de kan ju bli incels, till exempel. Det är ju en väldigt aggressiv reaktion på samma situation. Det är ju ett alternativ de har. Ja, men det är väl där det blir. Jag kommer ifrån lite sådana nördiga. Jag har hört det där. Jag kommer ihåg att diskutera det med någon kille som beskyllde mig. Du gillar ju bara snygga killar, Sonja. Du är så himla ytlig. Det är sant. Jag gillar oerhört vackra män. Det är verkligen det är liksom mitt stora kryptonit i livet. Vem gör inte det? Och det sa jag så, men hur är du? Sen när blev det min skyldighet att förse dig med liksom offer av kvinnor som du ska kunna få liksom hångla med oavsett? Det är hårt. Det är hårt och vi lever i en liksom utseende fixerad kultur. Det kan vi tycka vad som helst om. Men det finns apropå det här, liksom, vad skäms man för? Jo, jag tror att det är en skam och det är en sorg för både liksom, oavsett kön. Att man inte är tillräcklig, att man inte är attraktiv nog. Den sorgen förnekar jag inte finns någonstans. Men jag tror att värdet, liksom, vem du är, den har verkligen haft en tendens att sjunka som en gråsten om du har varit kvinna och inte sedd som attraktiv. Då är det liksom... Den är svår, i synnerhet om du vill ha den. Det är okej, då får du låtsas som sen. Men okej, då läser jag böcker istället. Jag kommer aldrig vilja ha någon. Men om du vill, om du visar det. Jag längtar efter någon eller liksom försöker. Det är inte vackert. Det vill man helst slippa se. Du nämnde att kristendom kanske har någonting med det här att göra. Kvinnors skam. Hur tänker du då? Det låter sorgligt och spännande. Den handlar lite om Gud också, det jag skriver på. Och där tror jag att jag ska ta bort kvinna i det. Men jag tror att det finns ett fokus i förlåtelsen som jag tycker är en av de vackraste sakerna som finns inom liksom, kristen teologi. Det är att vem som helst kan få förlåtelse. Men det finns ju ett litet krav där och det är ju ånger. Så innan du får syndernas förlåtelse så måste du ändå tänka igenom. Och här får du rätta mig för att du har mer på fötterna. Men min uppfattning är ungefär så här. Innan vi får syndernas förlåtelse så finns det liksom ett vi tänker igenom. Ja. Och jag lovar att inte göra om det. Samtidigt vet vi så finns det också inbyggt i samma teologi. Det här är ett mönster. Alltså jag kommer att synda igen eller jag kommer att göra saker igen. Jag kommer att svika min bästa vän. Jag kommer att liksom göra dåliga saker som jag måste be om ursäkt för. Och så får jag förlåtelse och så känns det skönt. Alltså det blir åtminstone för mig, jag minns som barn när jag gick i kyrkan att det var, jag tänkte så mycket på det här. Bara en del av bibelord, okej, mitt sista ja. Där ska jag säga. Så det finns en passage som är så här, och jag har syndat mer än vad jag själv förstår. Tankar, ord och gärningar. Och jag tänkte när jag var liten så här, jag ska bli den som ändå vet när jag gör det. Det var en sån fruktansvärd tanke att jag hade liksom, att jag skulle synda utan i ett skratt liksom. Så skulle jag såra andra människor. Du har naturligtvis rätt till din tolkning, säger jag. Men det finns ju en skillnad på synd och skam. Det är ju en jättestor skillnad ju. Att man kan skämmas för saker som inte är synder. Och det är ju jättesorgligt. Och man kan synda utan att veta om att det är det man gör.
det är också en reell möjlighet att göra det. Men det har förekommit att det har kommit människor till mig och hen har bett om förlåtelse för någonting som inte är en synd. Och det behövs inte då. Alltså, förlåtelsen handlar bara om sånt som är synder, som är som kan liksom kategoriseras som synder. Sånt som en kvinna skäms för, kaksmulor och lättja och att ingen vill ligga med en. Det är ju ingenting som man behöver förlåtelse för. Förstår du skillnaden? Mm, det är sant. Tycker du att den är relevant för det här? Eller tycker du att jag försöker smita undan någonting? Eller? Nej, jag tycker att det är ett jätteintressant perspektiv. Vad spännande, jag har faktiskt inte tänkt på det så. Jag tänker kanske att problemet är vem är domaren? Alltså domaren i vårt eget huvud i kombination. Precis. Och där är vi ju igen inte blanka sidor. Utan så ibland... vad sägs om vad händer i en kristen teologi i en sexistisk värld? Ja. Och när vi ska själva vara den här domaren som liksom strängt drar upp vad är synden eller skammen eller inte. Vad tänker ni? Jag måste ändå opponera mig mot att det skulle vara bara ens eget huvud som kvinna, att det vore en synd att onanera eller vara kåt på vackra män och sådär. Därför att kvinnor kommer ju inte undan med det på samma sätt som män gör. Nej. I eller utanför kristen kontext. Nej. Så det finns en... Men det är skam. Är det det? Alltså, man beskrivs ju som en synderska då. Eller säger man kätterska? Nej. Nej, kättare är såna som tror fel. De tror fel. Syndare är såna som gör fel. Ja. Nej, men, det är klart att det bedöms olika. Ja. Eller det behöver inte alls, så borde det inte vara. Men nej, det är ju så att samma handling bedöms olika beroende på om det är en kvinna eller en man som gör den. Men, ja, men det betyder inte att en kvinna måste be mer om förlåtelse för den saken än vad en man behöver göra ifall att det är en synd, vilket inget av de sakerna som du räknade upp är. Men nu har jag en följdfråga. Ja. Ska jag älska din nästa så som dig själv eller liksom ännu högre som här ändå? Så om jag inte gör det, det är en lätt brist. Alltså, är vi på synd då? Om jag är en dålig vän till exempel. Att jag förmår inte älska min nästa. Det är ett hårt krav. Förmår du älska dig själv då? Jag vet att Svenska kyrkan tycker om det perspektivet. Så nej, och det tror jag är helt relevant. Men låt säga att jag misslyckas med att älska min nästa. Ja. Då är vi i en synd, eller hur? Om man inte kan älska sin nästa och tycker att man vill utvecklas som människa och är intresserad av att bli en bättre människa, så kan man använda det som ett perspektiv. Men jag menar att en vuxen människa, kvinna eller man, måste lära sig leva med skuld. Det är ingenting man dör av. Det är ingenting som man diskvalificeras av. Det är en verklighet. Men det är bra att liksom se att det här är bra och det där är dåligt. Jag tycker inte heller att man ska komma med sina domar eller sina fördömanden över andra om man kan låta bli. Utan de här sakerna är verktyg i min relation till mig själv och min eventuella utveckling. Så att om jag inte är en tillräckligt bra vän, då svider det lite i mig. Och jag är inte det heller, vill jag bara säga, i verkligheten. Så att när jag inte är en tillräckligt bra vän, så svider det lite i mig för att jag vill vara en bra vän. Och den skulden, kan vi säga, syndet, ett starkt ord som betyder en massa olika saker. Men den skulden, den hjälper mig att bli en bättre vän kanske. Eller att medvetandegöra. Men det ryms liksom inom mig och mitt liv. Det kan ingen annan komma och slå i skallen på mig. Att jag är en dålig människa på det sättet. Det är verktyg. Men jag tror i och för sig att jag har en ganska avspänd relation till att jag är imperfekt. För det tycker jag är ett strångt utrymme för kvinnor idag. Ett strångt utrymme? Det är så lätt att göra framtidsspaning eller vad man är. Och så här har det säkert alltid varit. Men just
att vara imperfekt. Ja. Svårt, är det inte det? Har inte det om något blivit liksom oerhört tajt med liksom, även i, jag tycker också att kraven på kvinnlig gemenskap som vi liksom började i också, det är inte heller lätt att vara den goda vännen idag eller karriären eller liksom. Jag tror för sig att det gäller alla människor, men det är någonting utrymmet som klickar i mig nu när du säger så, ja. Så tänker jag att det är, liksom, det är strängt idag. Det utrymmet måste vi skapa oss. Att vi är människor, vi har rätt att vara både, vi har rätt till det utrymmet och den utvecklingspotentialen, att vi liksom är på väg och att vi vill saker med oss själva i bästa fall, eller så vill vi inte det, vill bara äta kakor och se på film, det är också helt okej. Jag har berättat dig. Jag vet inte, men jag gillar tanken på att skam kan användas som ett användbart verktyg, som en sorts självsanerande funktion som på sikt kan göra en själv gott. Om skuld? Man är, ja, jag menar nog känslan av skam. Okay. Men visst, de kan ju både vara synonymer och lite olika saker. Men jag menar, när jag skäms för att jag inte har hört av mig på länge till en vän som mår dåligt, det är ju en ganska användbar sak att erfara och agera på. Det är ju till och med en signal för mig att agera på. Däremot att skämmas över, jag skulle kunna göra en lista på 100 punkter för saker jag skulle kunna skämmas över, som kanske vore mer eller mindre befogade. Men fokus på mindre här då. Så den tanken gillar jag, att försöka att vi kan, vad fint det vore om man som människa, som kvinna, kan vara lite mer selekterande, liksom lite mer selektiv med när ska jag använda skammen till min allmänna renodling och förbättring som människa. Och när är det bara läge att, nej, nu är det sexleksaker och kaksmörder här. Och det är okej. Och sen så tänker jag också att vi kan hjälpa varandra att skämmas mindre genom att bjussa på oss själva. Jag säger nästan alltid mer än jag skulle vilja. Nästan alltid mer öppen än jag önskar att jag var. Och därför blir jag blir alltid så glad när jag träffar andra människor som också är lite så här, pratar medan de tänker som jag. Att vi kan skapa högt i tak åt varandra och på sikt också därmed oss själva. Inte minst då kvinnor emellan, exempelvis. Men då föregår man ju med ett strålande exempel. Om man lättar lite på förlåten och visar vem man är. För annars skapar vi en helt ohållbar värld för varandra. På tal om det här perfekta idealet som är liksom sval och välformulerad och bara lite, man vet egentligen inte vem det här är. Liksom. Det är bara någon sorts myt, den här personen. Så kan jag känna med en del människor som vid första anblicken kan te sig som skitcoola. Men man skrapar och skrapar, det kommer liksom inget mer. Det är ganska tråkigt faktiskt. Så då skulle man kunna säga att ju mer man låter sig själv vara som man är inför andra människor, desto större utrymme skapar man då för andra kvinnor att göra samma sak. Det låter som en väldigt intressant devis. Det finns säkert sätt man kan också säga att det inte stämmer. Ja. Men jag gillar grundtanken jättemycket. Okay. Halleluja, får man säga det? Ja, absolut. Ja. Det får man verkligen. Vad säger du om den då? Ja. Jag kan inte leva på ett annat sätt och jag drar mig bort ifrån människor som jag inte upplever är antingen öppna på samma våghalsiga sätt eller i alla fall icke-dömande. Jag tänker att kyrkan också har i den bästa av världar den funktionen eller kan, bör vara en plats för det. Det tycker jag är ett uppdrag. Den borde ha en förmänskligande plats, en plats för öppenhet. Det sa faktiskt Ludvig Jönsson som var domprost i Storkyrkan för länge sedan, som jag aldrig träffade men som jag har läst mycket av. Han sa att någonstans måste det som är sant få vara sant. Och kyrkan är den platsen. Att det som är sant om en människa måste få vara sant också. Någonstans. Tydligen inte överallt, men någonstans måste det få vara så. Och så tycker jag att det ska vara med kyrkan också. Ja, men det gillar jag också. Och man pratar ju ofta inom terapi om att det som finns måste få finnas. Vilket är väl egentligen samma lära. Och precis som du också är inne på, kanske inte jämnt och hela tiden. För då kanske man dominerar ett sammanhang eller man bjuder på sig själv mer än vare sig man själv eller ens omgivning mår helt bra av. Eller man kanske sviker förtroenden för att man är så himla frispråkig hela tiden och tänker nästan inte på vad man kanske säger. Men att då och då ge sig själv liksom lufthål eller små arenor att här är det, nu får allt som finnas. Liksom. Mm.
Det kan ju vara dagboken eller en viss relation eller en plats. Ett benhus där man bara sitter och pratar. Ett benhus, ja. Ja. Men för att knyta ihop det här så tänker jag att liksom minoritetsgrupper har alltid använt det separatistiska rummet för att liksom utbyta erfarenheter som ofta är liksom kanske bottnar i en känslomässighet. Eller vad betyder separatistiskt? Tack, bra, förlåt. Jag hörde hur liksom chefredaktör på Bang-personen pratade. Jag som liksom tänkte att jag pratar så tydligt. Jag menar att till exempel, som vi nu är vi inte helt ensamma, men till exempel rum där kvinnor utbyter sina erfarenheter, där man... alltså, olika grupper där man har det gemensamt som man blir föraktad från samhället. Ah, okay. Till exempel homosexuella rum, transrum och så vidare. Och där liksom ärligheten och upplevelserna av det liksom stärker, formar någonting, formulerar en tanke framåt. Och lite det tycker jag att jag ser i den här pandemin, det jag talade om förut, att liksom faktiskt det sociala ändå, liksom de rummen många hittar sätt. Sen tror jag inte att det är så lätt när man är deprimerad att göra. Det ska man inte heller glömma bort, att liksom depression också är någonting som liksom ökar lavinartat under de här tiderna. Då är det inte alltid man går med i det här Zoom-mötet eller vad det nu kan handla om. Men igen, där, jag tror mycket på... Om vi ska prata om det här på någon sorts mänsklig nivå, så tror jag på liksom mötesplatser och rum och olika konstellationer. Och på att liksom ett ärligt sinnelag, eller det kan ju underlätta åtminstone, att det gör det liksom lite mindre otäckt att dela erfarenheten eller tankar. Vad sluddrade jag om nu? Nu kände jag att jag var väl... Jag hade en tanke här, det kom inte riktigt. Vi ska strax avsluta. Jag vill bara fråga... har ni något tips för den som vill tänka vidare kring det som vi har pratat om idag? Jag vill bortsett bara säga från att, din bok. Ja, min bok, ja. Nej, jag vill bara säga att det där var verkligen inte något sludrande eller bludrande, utan here, säger jag. Jag håller med om precis allt du säger. Och för mig att, om man får säga så, rehabilitera mig från mitt internaliserade kvinnoförakt, så var det du beskriver avgörande. Att inte bara söka mig försiktigt till andra kvinnor, utan till platser där det bara var andra kvinnor. Det var det som möjliggjorde en hel omvändning för mig. Och den här följande har jag tipsat om så mycket, så jag tänker så här, gud, om någon läser den här boken så kommer man bara säga, men varför tipsar hon om den här hela tiden? Den är inte så bra. Jag säger den då. Alltså, The Women's Room av Marilyn French, kvinnorummet, på tal om rum med och för kvinnor. På tal om den goda stämningen i kön till tjejtoaletten. Liksom, och allting därifrån till kvinnor som ger varandra skydd från våldsamma män. Jag älskade kvinnorummet. Det är en sån här riktig... Den är skriven för 40 år sedan. Liksom, men den gjorde mycket för mig. Så den boken tycker jag. Tack. Ja, kan ge mycket för många. Mm. Tack. Har du något tips, Sonja? Jag vill läsa din bok. Jag vill läsa Catfight. Jag vill läsa din bok. Och annars, så någonting som min mamma aldrig sa, men jag tror ändå lärde mig något av det finaste, det var en smula skamlös. Och man kan inte bara vara en smula av något. Så jag är lite så med kakor också. Jag äter alla. Nej, men det... Jag tror att man får ett lite bättre liv. Absolut. Och det kan vara svårt. Och det kostar. Ibland, och ibland så gråter man som ett barn för det, så det kan vara svårt. Men jag tror att det är rätt väg. En smula mer skamlös. Ja, jag tror att det är bra. Och får jag bara snabbt flika in att jag hörde ett liknande citat som jag tyckte också var så himla bra, som är egentligen samma sak. Var måttfull med det måttfulla. För att som kvinnor får man ju ofta lära sig att vara liksom samlad och behaglig och behärskad och sansad och så vidare. Fuck that shit. Det är min sak att säga om det. Tack! Tack för att du kom. Tack för att jag fick komma och träffa er. Tack för att du kom, Sonja. Det var ljuvligt. Ja, tack. Det var ljuvligt. Tack för att ni tittade. Och det här är nu sista Studio Katarina för den här säsongen. Men vi ses på en massa andra sätt. Hej då! Rötter borrar ner.
Du känner